Okej, jag ska visa två snabba sätt att hantera dubbletter i Excel 2010. Här är en enkel lista som innehåller 126 stycken företagsnamn och som ni ser innehåller listan flera dubbletter. Ett sätt är först att markera dubbletterna med hjälp av villkorsstyrd formatering. Och det gör man enkelt genom att bara markera den här listan från första företagsnamnet och med Ctrl-Shift. Pilningar så markerar jag snabbt ner till sista raden. Därefter går jag till villkorsstyrd formatering och väljer regler för markering av celler och där ser ni att det finns en regel som heter dubblettvärden. Jag väljer bara den och direkt får jag då ett förslag att markera duplicerade värden med ett visst format. Jag kan också välja att markera enbart unika poster. Men jag kör standardformatet här och bara klickar på OK. Så, då ser ni att den här listan markerar överallt där det finns dubbletter och skulle jag till exempel ta bort en dubblett någonstans så kommer paret att inte, parets format att försvinna också. Och skulle jag skriva in någonting så det skapas en ny dubblett, jag stryker Bergman här och skriver Bilia till exempel, så ser ni att det markeras. Så. Ett annat sätt naturligtvis att hantera dubbletter är att ta bort dem. Och i Excel 2010 finns det ett nytt kommando som gör det väldigt snabbt. Jag markerar var en cell i min lista, går ut i fliken data och där finns det kommandot ta bort dubbletter i gruppen dataverktyg. Klickar på ta bort dubbletter och får då frågan ska vi ta bort alla dubbletter som finns i den här kolumnen med rubriken företag. Här kan man ju också styra om man har flera kolumner om man ska ta bort bara. Ta bort flera kolumner än bara en kolumn. Men jag tar bort, väljer här, klickar bara på OK. Så. 28 dubblettvärden hittades och tog bort 98 unika värden kvar. Klickar på OK så ser ni att det kommer aktiveras. Klickar på OK. Så, nu har jag en dubblettfri lista. Två sätt att jobba med dubbletter. Villkorsstyrd formatering, dubblettvärden eller jobba med fliken data och ta bort dubbletter.